det är jag, professor Twinkleton. Hej, Baba. Och hej på dig, godståget. Hej, hej. Vi hörde att du kan dansa. Jajamensan. Då kör vi. Okej. Till alla passagerare, glöm inte att gilla och prenumerera. Trevlig resa. Nu ska vi åka. Kom till stationen med mig. Där finns ett tåg som väntar på dig. Och vilken grej. Du har biljetten som konduktören vill ha. Dörrarna stängs så du tar din plats. Nu bär du av. Okej, godståget, är du redo? Ja, klart spår! Full fart framåt!
körtillstånd. Kör med full STH. Största tillåtna hastighet. Hej då, nu ska tåget gå. Kom nu alla vänner, för nu hoppar vi på. Hej då, nu ska tåget gå. Alla hänger med, ja, både stora och små. Det finns många